Förtroendet för polisen har rasat sedan polischefsskandalen uppdagades i december. Det visar en undersökning av Demoskop på uppdrag av Aftonbladet. Ställföreträdande rikspolischefen Mats Löfving har polisanmälts för grov fridskränkning, olaga förföljelse och ofredande. Han har haft en relation med polisens nationella underrättelsechef Linda Staff, som larmat om rädsla för sin egen säkerhet och menat att Löfving förföljt henne och utövat härskartekniker. Polisanmälan blev dock internt nedlagd av åklagare och rikspolischef Anders Thornberg. Nu väntas en extern utredning bli klar i februari. Förtroendet för polismyndigheten har sjunkit med 11 procentenheter under en 2-veckorsperiod i samband med polishärvans avslöjande. Demoskops vd Karin Nelson säger till Aftonbladet att hon har svårt att se att det skulle finnas något annat skäl till det kraftiga raset som tidigare legat relativt stabilt. För att kommentera detta har vi med oss Katja Nyberg som sitter i justitieutskottet för Sverigedemokraterna. Vad tänker du om det här tappade förtroendet? Har medborgarna rätt i att tvivla på polisledningen? Ja, alltså, ja det har de faktiskt. För att polismyndigheten levererar inte som de borde. Vi öser in pengar. Jag tror att 2016 så har polismyndighetens budget ökat med 70%. Och det är klart att de behöver mer pengar, det behövs mer resurser, det behövs ytterligare lagstöd och så vidare. Men någonstans måste de börja leverera också. Så att jag har varit förvånad faktiskt att polismyndigheten har legat så högt i förtroendemätningarna som de har gjort fram till nu. Då. Och hur viktigt är det att man känner förtroende för hur polismyndigheten sköter sitt arbete? Nej, det är klart att det är jätteviktigt, för det är den största myndigheten vi har i landet. Och har vi inte en välfungerande polismyndighet utifrån den kriminalitet vi har idag så är det väldigt oroväckande. Men det handlar inte bara om förtroende, utan det handlar ju självklart även om att den ska fungera. Så att det är inte bara vad medborgarna tycker, men nu verkar ju som att även att befolkningen, svenska befolkningen har börjat förstå att organisationen är inte sund helt rakt igenom, utan att det är ganska mycket som behöver göras för att det ska börja fungera bra igen. Mm. Och hur kan man förebygga att uppgifter mörkas på det här sättet? Jag har faktiskt kommit upp med en idé. Sverigedemokraterna har för att snabbt komma till, eller så fort som möjligt kunna komma till rätta med den här problematiken. Och det är att tillsätta en form av kontrollfunktion, alltså en kontrollfunktion mellan polismyndigheten och politikerna, då regeringen, justitieutskottet och så vidare, som ska vara som ett sållningsfilter att viktiga uppgifter inte mörkas. För nu tyvärr är det så, har vi sett bara den senaste tiden hur uppgifter och tillsättningar, tjänster och så vidare inte har gått rätt till. Och det ska vara en oberoende funktion som då polismyndigheten måste gå igenom den här funktionen mot politikerna då. Och även ha möjlighet då, den här kontrollfunktionen, att sitta med insynsråden och så, där, så man kan ställa frågor direkt och så. Det skulle också göra då att chefer på lägre befattningar har möjlighet, som idag kanske känner att de inte vågar säga som det är, att de vet då att mörkar vi de här uppgifterna så kommer det komma fram i och med den här kontrollfunktionen. Så det är väl en sak man skulle kunna göra för att lite snabbare kunna få se resultat. Sen om vi även pratar om att byta ut polisledning och så vidare, och det är väl kanske något man måste göra på sikt också, men det är ju inget som bara gör sin handvändning och kommer liksom förändra hela polismyndigheten på en gång. Och när det kommer till den här skandalen så är det ju rikspolischef Anders Thornberg som har internt lagt ner utredningen. Vad tänker du om hans chanser att sitta kvar? Borde han avgå? Det ser ju inte bra ut. Och någonstans är det klart så tappas ju förtroendet lite för allt det här som har hänt. Men som jag sa innan här så handlar det inte bara om honom, utan det är ju så mycket större än så. Vi har en polisenhet som inte fungerar. Och självklart så är han ytterst ansvarig, så att det är ju han som behöver ställas till svars. Men vi behöver ju se över mycket större bitar än så. Det handlar inte bara om Anders Thornberg, utan det är mycket mer saker som behöver tittas över för att det här ska börja fungera. Och bara byta ut Anders kommer inte, eller rikspolischefen, det kommer liksom inte generera snabba resultat. Utan då tror jag mer på den här kontrollfunktionen som kan tillsättas relativt snabbt. Så att man får fram rätt uppgifter, och det går inte att mörka. Sen har vi också det vi måste titta tillbaks på också. Det är ju alltså att tidigare regering har låtit det här fortgå. Alltså att man inte har ställt de här kraven mot polismyndigheten. Varför de inte levererar i den omfattning som de borde göra.
Så att det här är ju inget som bara kommer nu, utan det måste man ha med sig att det här har ju fortgått i en problematik som har varit nu många, många år. Då får jag tacka dig, Katja Nyberg, för att du ville medverka här på Riks. Tack själv.